19.00 Go live i Jesu namn Halleluja! Prisat var det Herrens namn! Kära bröder och systrar Gott att få se att det är online Kan ni höra mig så säg till Om ni kan höra mig snacka i, på Youtube live här Halleluja kära syskon, så tacksam för gudstjänst. Amen, halleluja. Kan ni höra mig vänner? Kan ni höra mig? 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hör broder, halleluja, tack och lov. Ja, i Jesu Kristi namn. Det är gott att få fira gudstjänst tillsammans. Vi ska läsa Guds ord, vi ska studera Bibeln idag. Och se hur det blir här. Be för mig att jag får kraft och styrka och klarhet. Vi tar och lyssnar på en sång tillsammans. Medan vi väntar att folk kopplar in sig. Nu ska vi se här. Så gör vi där. Och så gör vi så där. <laughs> Nu prisar vi Herren, jag hoppas att ni kan höra, det vart något fel det här, det har blivit ändringar på sen. Men låt oss prisa Herren tillsammans nu i Jesu namn. Amen. Nu förbereder vi oss. Nu krigar vi lite i Anden i Jesu Kristi, Nazarens namn. Proklamera Jesus seger. Nåddar vi? We're gonna tell the devil's kingdom down What he said was his it. Church, it's been hours all along Tonight, we're gonna tear that devil's kingdom down. You know the church today, the church today is engaged in a spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You're either on the devil's side or you're on the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ has won the ultimate victory at Calvary. We know that, don't we? But our mission, our mission is to enforce and maintain all that Jesus purchased for us at Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our communities, righteousness in our government. These are things the devil has stolen. But as the army of God, we're taking them back. Amen. Are you with me? Are you with me tonight? Are you with me right now? Well, let's go up to the high place and tear that devil down. Oh, yeah. Come on, church. Let's go right now. Going up to the high place. We're going. and declare that Amen! Halleluja! We're to tear that devil's kingdom down. Halleluja! Kan ni höra mig, kära vänner? Om ni hör mig, så vänligen, säg till här. Okej, okay, perfekt. Amen. Halleluja! Välkommen, kära vänner. Välkommen till en ny sändning med Philadelphia församlingen här. Eh, kan se att det är några så inkopplade, 23 stycken. Den här sången är så stark för att den talar faktiskt om att vi är i en strid. Vi befinner oss mitt i en kamp, en strid. Och det handlar om himmel och helvete och det handlar om din frälsning och min frälsning. Och det handlar om sanningens ord och Herren Jesus Kristus och hans seger på korset, hans uppståndelse från de döda och hans sändande av den helige Ande. Halleluja, Jesu underbara namn. Kära vänner, Jesus är Herre och han är Konung. Nåd och frid till er alla hälsar jag. Amen. Det har varit lite strul här när det gäller eh, ljudet men det ordnades på ett fantastiskt sätt, tack och lov. Vänner! vänner. Idag har eh, jag känt mig eh, glad för att jag har skrivit en ny låt och skrivit färdigt en sång. Det var gott. Men det är lite segt ibland i anden så vi behöver bedja mycket. Vi behöver be för varandra. Vi är en litet community här. 24 stycken kommer in, ibland brukar vi vara lite fler. Men det står i skriften där två eller tre är samlade i Jesu namn. Där är han mitt ibland och han hör våra böner. Och idag ska vi predika om en spännande sak. Vi ska predika om den andliga kampen och striden och, och vapenrustningen och Guds rike. Vi se vart Herren tar oss idag. Halleluja! Kära vänner, har det, finns det några speciella böneämnen som var frimodiga? Jag tycker vi ska börja med att bedja. här. Skriv ner era böneämnen i, i, i chatten, så ska vi bedja för dem. Vill speciellt be för en syster som befinner sig i en svår situation med sin dotter. Eh, vi ska be för, eh, hon, myndigheterna har på ett orättfärdigt sätt velat eh, ja, göra saker och ting svårt för dem. Hon befinner sig imorgon på ett möte, hon ska befinna sig på ett möte imorgon. Där hon har advokater och annat med sig. Vi ska be för dem så att inte fienden och Satan får komma och skälla och separera på mor och dotter. Vi ber för Jesu Kristi, nasarens namn. Vi ber för advokater och domare. Och att sanningen ska få komma fram och att Guds ljus ska lysa. Välsignelse över dem ska vi bedja för. Halleluja. Finns det fler bönämnen så var frimodiga att skriva ner vad ni vill att vi ska bedja för. Vi behöver be för en annan broder som är i en svår situation. Ja, vi ska be för Violetta, amen. Det ska vi göra. Eh, vi ska be för henne i Jesu namn om beskydd. Eh, vi ska också be för en annan broder som, eh, som är i svår nöd nu. Han miste sitt körkort. Här och Herren ska väl signa honom och leda honom rätt. Vi ber för en annan broder också som, eh, som har det svårt i sin situation på sitt arbete. Fienden att attackerar honom där och, och, och det blir fel. Alltså. Men vi ska tacka Herren för att Herren sätter oss fria till tjänst för Gud. Halleluja. Våra planer och våra idéer går inte alltid i uppfyllelse. Men Herrens vilja sker om vi vill detta. Herrens vilja sker. Okej, Jesu Skriv ner era böneämnen, kära vänner, så lyssnar vi på en sång under tiden. Tack och lov. Och hittar vi en sång här, kära vänner. Vid foten av ditt kors. Lyssnar vi på Jesus. Vid foten av ditt kors. Jag förundras av din kärlek och din godhet emot mig du omsluter Det är vår enda räddning och frälsning. Halleluja. har kommit in lite bönämnen här. Vi ska be för Violetta. Nice vibe. Kan vi be för våra kristna bröder och systrar i Pakistan som har det svårt? Amen. Hjälper dem uh, ekonomiskt med mat. Men vi behöver bön också när vi är samlade. Halleluja. Ja, sannoliken Pakistan är det mycket svårt för de kristna. Vi behöver, vi behöver verkligen be för dem. En enorm förföljelse för de kristna i Pakistan. Vi ska be också för... Jag ska se. Så gör vi. Be att restriktionerna hävs den 21 juni så att vi kan åka till vår dotter i Storbritannien. Amen. Det ska vi be dig för också. Äh, Ingela Nyblom, och be för att jag ska få lägenheter som jag står först i kö på. Om det är din mening, Herre, att jag ska bo där. Amen, vi ber för dig, Ingela. Den ska leda i allt. Harry Barry, be gärna för mig. Tror jag har fått utmattningssyndrom, depression igen. Den har kommit och gått under delar av mitt liv. Den vill inte riktigt lämna mig. Kan vara häxkraft. Ja, Det är så här min broder Harry. Depression får vi många gånger men det finns en, ett botemedel mot depression och negativism. Och Det är att komma nära Jesus. Och att också... Eh, först kommer man, ställer man sig i hans ljus och så frågar man Herren, finns det någonting i mig som, där jag inte lever i, i din vilja? Eh, därför att när, när vi som Guds barn gå bort ifrån Guds vilja så kan det, jag säger inte att så är det med ditt fall Harry, men, men så kan det vara så att Herren talar till oss ibland så att vi mister friden. Vi förlorar friden. Och då är det ju sådana här saker som att man har en församlingsgemenskap, att man läser Guds ord och att man ber och att man bekänner sina synder och omvänder sig så att man inte kompromissar. Sådana bitar är väldigt viktiga. De fyra bena, du vet som vi undervisade om förut bibelläsningen, gemenskapen, bönerna och brödsbrytelsen. Det är någonting som är väldigt, väldigt viktigt för en kristen. Och Sen när man kollar sig själv och man säger att nej, jag har ingen synd i mitt liv, jag gör inget fel, jag har inte gjort något fel här. Då kan det vara sataniska attacker som kommer emot dig och då kan det vara häxkraft och andra saker. Så att, eh, först kollar man alltid sig själv, har jag liksom, så gör jag alltid varje gång det känns någonting som är fel. Vad är, för, vad är det för något som har hänt nu då? Har jag syndat? Har jag sagt ja i mitt, i, i mitt inre till några, några syndiga tankar? Har jag blivit vred och arg? Eller har jag blivit irriterad på någon? Herren säger att vi ska förlåta, vi ska välsigna och vi ska frikänna alla. Vi ska leva i kärlek. Ja, det är sådana bitar som man kan gå igenom sig själv. Och så prövar man sig själv. Du är Guds barn Harry. Och du ska inte behöva vandra i mörkret. Utan Guds kärleksljus lyser i dig. Den heliga andes frukter, eller Guds rike ska jag säga, är rättfärdighet, glädje och frid i den heliga ande. Och där finns inte depression och missmod. Sen kan det också naturligtvis vara så att om du ber mycket, om du ber för någon så kan det vara en andlig kamp, eller så kan det vara också en slags uh, sorg för att man inte får någonting. Men vi, vi ska inte sörja och vi ska inte klaga, utan tacka Gud i varje stund. Det är vår kraft och vårt stycke. Halleluja! Mikael Larsson, vi ska be för dig. Finns det något speciellt som vi ska be för Mikael Larsson? Eller vill du inte säga det? Annars så ber vi bara så som Herren leder oss. Uh, Håkan Ja, Patrik W. Kan vi be för min fästmö? Hon har ont i halsen. Be om helande. Be också att Herren löser mig från all överandlighet som plågar mig mycket. Har envar varit andligt trött, som jag önskar bön för? Ja, Vi ber för det i Jesu namn. Okej, okay, vänner, då börjar vi, vi be. Ni som har fler bönämnen så... så Skriv in era bönämnen. Och Vi börjar med Fader i himlen tillsammans att bedja för Violetta, Herre. Herre, kom över henne Jesus just nu Herre. Omslut henne med dina heliga stridskrigande änglarna. Herre, kom med din frid, hennes hjärta Herre. Herre, allt mörker, all, all förtvivlan Herre. Kom till henne Blås bort allt mörker, allt, alla, alla självmordsandar, alla attacker som kommer med, med negativism och mörker. Vi bara proklamerar Jesu blod över henne. Beskydda och bevara henne från alla fiendens angrepp och attacker. Hjälp henne att komma till dig Jesus. Välsigna Ingela, Herren och hon vittnar och talar för henne. jag prisar dig, jag lovar, dig, jag ära dig. Skydda och bevara henne, Jesus Kristi Vi ber också Fader för Nice Vibes om för de kristna i Pakistan. Tack för att du ska förbarma dig över våra bröder och systrar. där. Hjälp oss att hjälpa dem herre, i bön och materiellt. Herre. Hjälp också dem att vara nära dig. Skydda och bevara dem från allt det onda. Tack, Herre, för att det ska få bli en större frihet för de kristna i Pakistan. Herre. Tack för att de ska få ha en större frihet och möjlighet till att mötas. Herre. Tack för att de inte ska få vara andra klassens medborgare i landet, herre. förtryckta av, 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 av de andra människorna. Jag ber om välsignelse över alla kristna. Skydda och bevara dem. Välsigna dem. Omslut dem. Skydda alla flickor, unga flickor och pojkar. Herre, skydda och bevara dem. Styrk dem, Herre. Uppmuntra dem, Herre. Omslut dem. Du ser de många lider martyrdöden, Herre. Kom och omslut dem du med din stora nåd och din kärlek, Herre. Jesus, när jag ber. Vi ber för restriktionerna, Herre. Att det ska få att det här nu det här sjukade ska få släppa just nu, i Jesu Kristi, nasaréns namn. Tack Herre för att det ska land efter land ska öppnas upp nu, i Jesu namn. Land efter land ska öppnas upp nu, i Jesu namn. Och sanningens, eh, eh, sanningen om detta, allting med, med allt vad det här heter ska få komma fram i ljuset, här I Jesu namn välsigna alla läkare, professorer och vetenskapsmän. Låt sanningen få lysa fram, klart och tydligt här nu och häv alla sanktioner, i Jesu Kristi namn vi ber. I Jesu Kristi namn vi ber. Ta hand om Ingela också Fader, när det gäller hennes lägenhet. Fader, om det är din vilja att hon ska ha lägenheten och de bor där. Välsigna henne, låt henne få bo där då Herre. Smörj hennes huvudmal. Jag välsigna henne, ge henne i Jesu namn vi ber. Vi Be också för Harry Barry, Fader, tack för att du lyfter upp honom här. Tack för att du ska komma med din Ande till honom och visa honom Herre. Om han lever på något, på något område i de här fyra benen Bönerna, ber beder, han läser han skrifterna. Bibelundervisningen, gemenskapet det vill säga församlingsgemenskapen, har han en församlingsgemenskap, Eller, och brödbrytelserna. Herre, Fader välsigna honom, visa honom, Herre, låt ditt ljus få lysa över honom så att han kan få se för det finns ett område där han hade öppnat sig upp för depression eller nånting annat. Finns det synder i hans liv, så låt honom få komma till dig. Du som är kärleksfull och god och nådig och barmhärtig. Du som vill två oss vita som snö, Herre. Välsigna honom, här. Leda honom och skydda och bevara honom från allt det onda. Jesus Kristus i namn. Alla frästelser Herre, som kommer. Herre, skydda och bevara honom från dig, Jesu namn. Ta hand om Mikael Larsson också. Välsigna honom, Hjälp honom, Herre. Möt honom. Vidrör honom med din kärlek och din nåd, Herre. Du känner honom utan och innan. Du vet vad han står i, Herre. Möt honom, du som världens frälsare och mästare. Skydda och bevara honom från allt ond, Ta bort allt det onda, Alla sjuk... All... allt det felaktiga. Om han är sjuk, ge honom... gör honom frisk. Till ande, själ och kropp, Herre. Välsigna hans situation. Led honom rätt, Herre. Håkan Fällman ber vi också Fader för. Ta hand om Håkan Fällman. Jag vet inte vad han ber om, men jag ber att du ska möta honom i din nåd och din kärlek och din kraft och vägleda honom på rätta vägar. I Jesu namn. Ta hand om Patrik också och hans eh, med blivande hustru. Välsigna henne, hela, och befria, och upprätta, Herre. Välsigna Patrik, led honom rätt, Herre. Ge honom frid, ge honom eh, visdom och ljus och låt honom inte få gå sin egen väg. Hjälp honom att dö från sig själv och leva helt för dig i Kristus, i Jesu namn. Okej okay, syster, Ulla Hel, din huvudverk nu. Okay, lägg din hand på ditt huvud så ber vi alla nu. Ulla Hel, okej? Okay. Lägg din hand på ditt huvud just nu. I Jesu Kristi, nasarens namn så befaller vi huvudvärk att försvinna just nu och det sker, halleluja. Tack och lov, Herre. Vi befaller huvudvärk att lämna Ulla just nu. Fullkomligt helande just nu. Smärta ner till noll. Försvinn i Jesu namn. Tack Fader. Tack Fader i Jesu namn. Tack för att så sker. Tack för att du uppmuntrar syster Herre. Välsigna henne. Halleluja. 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 Vi talar ut i andevärlden. Så sker det. I Jesu namn. Amen. Halleluja vänner. Låt oss lyssna på en lovsång till. genom Fadern till oss Guds son i människokropp gav sitt liv Halleluja, Jesu Kristi underbara namn. Vi ska bedja för några bönämnen till. Jag vill be för min broder som har kämpat mycket i skolan idag. Herre, att eh, Han blev attackerad. Omslut honom, välsigna honom, trösta honom. Ge honom frid, herre, ta han om hela situationen. i Jag vill be för syster som ska träffa vara på mötet imorgon med sin dotter och han går till hennes dotter, här. jag ber för domare, jag ber för advokater, jag ber om att sanningens ljus ska få lysa. Beskydda och bevara dem från allt det onda. Och vi befaller Satan att i Jesu Kristi namn, du får inte verka där och hindra och förstöra för den här kristna systern och hennes dotter. Jag tackar dig för att du välsignar och beskyddar och bevarar dem från allt det onda. Ingen ska kunna få ta denna dotter ifrån hennes mor. I Jesu namn, Amen. Jag vill också be Fader för Broder som förlorar sitt körkort, Herre, stötta, styrk, vägled, led på rätta vägar för ditt namns skull, Herre. Tack för att du välsignar honom, Jesu namn. Vi ber Hans Larsson, Herre, vi ber för att du ska välsigna Hans, du ska börja välsigna din chef. Välsigna honom och be för honom, frikänn honom. Och, eh, eh, Förlåt honom. Tack Herre för att du sina Hans, Herre, att han ska kunna få välsigna, förlåta och frikänna sin chef. Herre. Tack för att han ska få stå där stark och du ska styrka honom, Herre. Ingen bitterhet, ingen sorg, ingen smärta, ingen vrede ska vara där utan bara välsignelse. Och då kan inte Satan och eh, synden påverka honom. Välsigna, styrk honom, uppmuntra honom, välsigna honom, ta hand om honom i Jesu namn. Ja. Uh, vi ska be för Totte Jakobsson. Be för mig Har haft det svårt länge utan ett riktigt jobb, be för mig att det ska ordna sig för mig. I Jesu namn. Totte. Fader välsignad, Totte, Herre. Ta, ta hand om honom, Herre. Vi ber om att du ska välsigna honom och leda honom på rätta vägar, här. Vi ber om att han ska kunna få komma i kontakt med goda kristna bröder och systrar som kan uppmuntra honom, här. Tack för att du öppnar en väg. Du välsignar honom, du leder honom rätt, Herre, när han läser skriften och ber varje dag, när han bekänner sina synder och lever i ditt sanningsljus, här I Jesu underbara namn, ta hand om honom. Fader, vi ber be att du ska välsigna Hans Larsson och hjälpa honom Jesus i Jesu Kristi nasarens namn. Hjälp honom, Herre. Det finns, I den här världen, mina vänner, så kommer vi aldrig att trivas. Det kommer alltid vara saker som kommer emot oss. Men nyckeln för att vi ska klara oss och le, leva eh, på, ett, på ett sätt som, som är Gud välbehagligt, eh, så att vi inte får liksom ja, hamnar på avvägar, det är att vi förlåter, välsignar och frikänner. Och du vet att eh, vi får vara som en gås som man häller vatten på. Det bara rinner av. En, deras vrede och hat och mobbing kommer inte att kunna eh, eh, toucha dig. Om du förlåter, välsignar och frikänner. Eh, så är det. Jag fick lära mig det, det, det är den tuffa, svåra vägen. Jag arbetade för länge sedan på en arbetsplats under åtta års tid. Och Då jobbade jag med narkomaner och hemlösa. Och jag vittnade mycket om Jesus för dem och de hatade mig för det. Frivilligarbetarna som kom dit de var inte ens kristna. De hatade mig för att jag pratade för mycket om Jesus. Och Mina arbetskamrater de gladde sig heller inte över det. Och jag fick ständigt bara lära mig denna denna tuffa väg under åtta års tid. Varje dag, total liksom självförnekelse. Förlåta och välsigna och frikänna. Och Jag fick föra många människor till tro och många blev hjälpta eh, under den tiden. Men hade jag följt mina känslor då hade jag flytt därifrån och bara gått iväg. Men Jag visste att jag var där för att jobba och då blir det strid och då blir det kamp och blir det blir svårt. Eh, och, och Jag talar om jag talar om totala alltså, katastrofsituationer där folk förbannar, och hoppar på en, och sparkar en och misshandlar en. Och man får bara välsigna. Jag minns ett tillfälle en kille, en narkoman, tog en... Han hade en, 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 en sån där plastpåse med, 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 med spritflaskor i och han slog den mot mig. Jag lyckades skydda mig själv men så, så sparkade han allt vad han, med, allt vad han hade mellan benen. och Det gjorde så ont. Med jag jag, jag fick nå den. Jag, så släppte jag ner honom på marken. och eh, Det var ju enkelt, stackan. Men, men, men eh, jag, jag fick gå Jesu väg. Och det var inte lätt för mig den på den tiden. Och jag, jag, det hände så väldigt mycket saker. Och, eh, man får bara väl välsigna och förlåta, kära vän. Så Hans Larsson, den här vägen är den bästa vägen. Var stark i Herren, ingenting kommer kunna. Vet, satans pilar som han skjuter mot oss, de är mörker. Och om du är ljus så pulveriseras mörkret i ljuset. Det kan inte bestå där. Men du måste väl signa du måste förlåta och du måste frikänna. Om du inte gör det, då får Satan ett tillträde till ditt liv så att han kan såra dig och fylla dig med sorg och bitterhet. Amen. Halleluja, kära vänner. Vi ska be och vi ska läsa skriften. Uh, vi ska gå till ett ställe och innan vi gör det så ska vi be till Herren att han ska ge oss ljus ifrån Guds ord. Fader, i Jesu namn, låt ditt ord få lysa klart in i våra liv, Herre. Hjälp oss, Herre. Att förstå ditt ord. Hjälp mig Herre, kom över mig med din helige Ande. För jag klarar inte av det här själv, jag känner mig lite såsig Herre. Jag ber att du ska ge mig klarhet, skärpa, och styrka och kraft. Inspiration! Quicken me Holy Spirit in the name of Jesus. Fader jag ber att du ska låta ditt ord få bli levande för oss Herre. Låt ditt ord få lysa klart in i våra liv, Herre. Hjälp oss att ta vägledning från ditt heliga ord, Herre och växa till i andlig kunskap och andlig insikt och andlig urskiljningsförmåga. Hjälp oss att leva i lydnad för ditt ord, Herre. För ditt ord är sanning, Herre, och sanningen skall göra oss fria. I Jesu Kristi namn vi ber. Amen. Halleluja. Prisad vara Herrens heliga underbara namn. Uh. Vi ska börja läsa ifrån Så Vi ska läsa ifrån Efesierbrevet. Kapitel 6. och Vers 13 ska vi läsa. Och jag läser ifrån... Eh, ja, jag kan göra så. Vi kan gå till kapitel 6 och vers 13 här. Det står inte likadant här. Jag gillar den gamla översättningen, 1917 års översättning, mycket mer. Nu ska vi se här. Är det någon som håller på? Så. Jag ska bara göra en grej här. streamlik Okej, okay, då går vi. Och vi läser ifrån Efesierbrevet kapitel 6 och vers 13. Och Jag tänker läsa och utgå inte från den här översättningen utan utifrån eh, 1917 års översättning den tycker jag är bättre. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Det står så här i 17 års översättning som jag vill läsa här och jag tycker den är mycket finare. Tagen alltså på i hela Guds vapenrustning så att ni kunde stå emot på den onda dagen och sedan I haven fullgjort allt behålla fältet. Och sedan I haven fullgjort allt behålla fältet. Och Jag tänkte idag predika om hur viktigt det är för oss kristna att vi behåller fältet. Att vi behåller fältet. Och det kan ju tyckas lite... Eh, eh, att man, vad betyder då behålla fältet? Ja, i, I den här nyare översättningen så står det att vi kan stå, upprätta efter att ha fullgjort allt. Jag tycker inte riktigt den här översättningen är så rolig för att det står, visserligen så står det också så i King James version, men att det här med att behålla fältet det handlar liksom om att vi ska behålla någonting som vi har fått. Det är nämligen så att en, vi kristna vi är indragna i ett andligt krig, vare sig vi vill det eller inte. Vi befinner oss i en kamp, och fienden han kämpar emot oss. Och Jesus han har vunnit en fullkomlig seger på Golgata kors genom sitt blod, genom sitt utgjutna blod och sin död och uppståndelse. Lyssna väldigt noga. Jesus vann seger på korset med sitt blod och sin kropp, som dog. Jesu blod och Jesu kropp var syndfria och fullkomliga. Därför vann han seger på korset. Det var Jesu blod och Jesu kropp som besegrade synd, satan och värld på korset. Och när Jesus sa det är fullbordat, när han hängde där på korset, då var frälsningen fullbordad. Man kan inte lägga till någonting åt frälsningen, man kan inte dra någonting ifrån det. Därför att vi vet att förlåten sprack uppe i, tem i templet uppifrån ända ner. Och nu var vägen Öppen, ändra, in i det allra heligaste för var och en. I Guds gemenskap. Och vi vet att en jordbävning eh, kom och uppväckte många döda ifrån det gamla förbundets tid. och De uppväcktes i sina gravar men de gick inte ut ur sina gravar förrän Jesus Kristus hade uppstått ifrån de döda. Men då säger du kanske så här, nej men uppståndelsen, det är väl då det var fullbordat? När uppstånd... Nej! Nej, det var inte uppstånd. Fullbordat blev det på Golgata kors. Uppståndelsen är ett bevis för att det var fullbordat på korset. Att det var Jesu blod som bringade försoning. Att det var Jesu fullkomliga, syndfria kropp som bringade frälsning där på korsträdets stam. Låt ingen få ljuga för det. Lyssna inte på någon annan som säger att, de, att Jesus gick ner i helvetet och plågades eller att han blev gjord till en syndare och att han behövde födas på nytt och så vidare. Detta dravel och sataniska påhitt som kommer från onda makter och falska profeter. Det var Jesu blod och Jesu kropp som bringade försoning på korsträdets stam. Du sitter och tänker där nu att ”det där säger han jämt”. Det finns inget viktigare, kära vän! Du måste förstå att det här är, det, den råder en så total förvirring i Kristi kropp idag. Man tror att det var inte riktigt fullbordat, för det var först när Jesus uppstod ifrån de döda som det var fullbordat NEJ, säger jag! Och NEJ, säger Guds ord. Det var fullbordat på korset! Och Jesus uppståndelse ifrån de döda är ett bevis för att det var det. Alltså, Jesu uppstod, Det var inte så här, min vän, att Gud liksom bara säger så här att nu har jag lust att väcka upp Jesus från de döda på tredje dagen. Nej, Jesus han uppstod ifrån de döda i kraft av sin egen rättfärdighet. Därför uppväckte Gud honom ifrån de döda. Därför att han var syndfri. Syndens lön är döden och Jesus hade ingen synd och därför kunde inte döden behålla honom och därför uppstår han. Men det var fullbordat på korset, frälsningen för mänskligheten. Du och jag har syndat och därför dör vi och vi uppstår inte. Men om vi, om vi, därför att vi har synd i våra liv. Men Jesus, han, han hade ingen synd. Och när vi tror på Jesus då får vi förlåtelse för vår synd och därför kommer vi också uppstå på den yttersta dagen, vi som tror på Jesus. Halleluja! kroppsligen uppstår vi på den yttersta, sista dagen. Då uppstår vi, uppståndelsen sker, den yttersta dagen, står i Johannes 6 och Johannes 11. står på fyra ställen i Johannes 6 och ett ställe i Johannes 11. Att uppståndelsen sker på den yttersta dagen, den sista dagen. Då kommer uppryckandet, kära vän, och då möter vi Herren. Då tas de bort och så går vi in i evighet. Men okej, vi ska inte gå in på det. Så det är jätteviktigt. Herren har alltså givit oss en seger när han vann seger på korset. Jesus krossade ormens huvud, gjorde varenda makt och furste och väldighet till åtlöjnen när han triumferade på korset. Ska vi läsa vad som står där i Kolosserbrevet? Kolosserbrevet 2, vers 13. Och ni som var döda genom era överträdelser och ert oomskurna tillstånd er har Gud gjort levande tillsammans med Kristus i och med att han förlät oss alla våra överträdelser och drog ett streck över det skuldbrev som belastade oss med lagens krav. Han har utplånat det genom att spika det på korset. Han avväpnade härskarna och makterna och utsatte dem, alla, äh, och utsatte dem för allas förakt när han triumferade över dem genom Kristus. Han var på korset. Han spikade upp det på korset. Han utplånade det genom att spika det på korset. Vadå? Lagens krav. Våra synder. Han drog ett streck Han drog ett streck drog över det skuldbrev, alltså vår syndaskuld som belastade oss med lagens krav. Vi hade bryt mot lagen och det är synd. Han utplånade det genom att spika det på korset. På korset min vän! På Golgata kors! Inte någon annanstans! Inte i helvetet! Inte i dödsriket! Inte genom hans uppståndelse utan på korset! Han avväpnade härskarna och makterna på korset! Han utsatte dem för allas förakt på korset när han triumferade över dem genom Kristus. Uppståndelsen kommer som ett brev på posten därför att Jesus var fullkomligt syndfri, rättfärdig. Och när han bär våra synder så blir han ingen syndare. Jesus blev inte en syndare för att vi som var syndare skulle bli syndfria. Nej, Jesus var syndfri och han bar dina och mina synder. Så att vi skulle kunna få försoning. Men här står det, han utsatte dem alla för allas förakt, så att säga. Han triumferade på Golgata kors, halleluja. Prisat var det Herrens heliga underbara namn. Så Jesus har alltså nu vunnit seger. Och nu har han den här segern som han har vunnit. Och när han när har han, han, han uppstått ifrån de döda så kommer han till sina lärjungar i Matteus 28. Vi går till Matteus 28. I Matteus 28 så kommer han till sina lärjungar, kära vänner. Efter att han har uppstått ifrån döda. Eller vi kan läsa från vers 16. De elva lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där följde ner och hyllade. Här står hylla, men det står tillbade honom. De, de tillbade honom i grekiska, står det så. Men några tvivlade. Ja, de är inte riktigt säkra. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar är så alltså Därför att Jesus Kristus har vunnit seger på Golgata kors och hans vilja är att... Och han har fått all makt i himlen på jorden och hans vilja är att vi ska gå ut och göra alla folk till lärjungar. Till lärjungar. Det vill säga, till människor som tror och följer Jesus. Vi ska döpa vilka då? Döp dem, vilka är dem? Lärjungarna, hur blir du en lärjunge? Jo, genom att tro på Jesus. Ska vi döpa små, små spädbarn? Vik hädan Satan, denna Satans lögn som säger att vi ska döpa spädbarn. Du är lurad och utsatt för, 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 för fullständig förvirring om du tror att vi ska döpa spädbarn. Nej, lärjungar! Lärjungar ska döpas. Döp dem. Vilka dem? Lärjungar, hur blir du en lärjunge? Johoho, när du tror på Jesus och bekänner honom som Herre. Men för att kunna bekänna Jesus som Herre måste du förstå vem han är och vad han har gjort. Han har vunnit seger på korset och ett litet spädbarn kan inte förstå vad Jesus har gjort på Golgata, kan inte förstå vad det innebär att säga att Jesus är Herre med sin mun. Barnen tillhör Gud, alla barn kommer till himlen vare sig de är födda i satanistfamiljer eller hindufamiljer eller buddhistfamiljer eller vad det är. Alla barn kommer till himlen, till Jesus på en gång. Varför då? Nej, predikar han villfarelse här. Nej, just därför att barnen har inte valt att födas, födas till den här världen. Barnen har, det är Gud som har gett barnen till de här familjerna. Och om det är Gud som har gett barnen till familjerna, varför gav då Gud dessa barn till satanistfamiljer där de får höra att Satan är den enda sanna vägen? Eller andra religioner, hur kunde Gud ge dem det? Och sen sedan, om de skulle dö om de inte är döpta, slänga dem och brinna i helvetet som de här falska lutheranerna säger när de döper, döper spädbarn. Och de här katolikerna, de också som säger att barnen brinner i helvetet om de inte döps. Vad är det för villfarelse? Vik Jesu namn. Min vän, det är inte så. Ursäkta om jag blir lite upprörd, men det är faktiskt sant. Detta är Barnen tillhör Guds rike. Gud är det som ger barnen till alla familjerna på vår jord, vare sig man är kristen eller icke-kristen. Lyssna nu. Vad händer, då? Vad händer då? Jo, det är så här, förstår du. Varför ger då Gud barn till, till, till dessa ogudaktiga familjer? och ograktiga religioner och allt vad det kan vara. Jo, därför att när Gud, ger, när Gud ger barnen, när en kvinna blir gravid så att säga. När det som kommer från pappa och mamma möts och då är Gud där, pam! Då får han, då, då uppstår en evighetsvarelse. Förstår vad jag menar? En varelse som aldrig har existerat innan. Och därför så är det gott, för att det dör ju så mycket barn i vår värld som inte är kristna, som inte är uppvuxna i kristna familjer. Men när de dör då får, han nånti, då får Gud någonting som han inte har haft innan. Han får en evighetsvarelse som kommer till honom i himlen. Visserligen ett spädbarn, och alla aborter, när de slaktar och dödar alla småbarn i de här barnmorden som, de har, som vi har legaliserat i vårt land och andra saker i andra länder. När man dödar småbarn. Alla de barnen går direkt upp till himlen och de tas emot av Jesus i himlen. Och de får komma till en bättre plats. Så gode Gud, kära vän. Men det är lärjungarna som ska döpas. Lärjungarna är de som förstår vem Jesus är som förstår att han är Herre, att han har vunnit seger på korset och att han, som det står i Romarbrevet 10 vers 9 och 10, om du med din mun bekänner att Jesus Kristus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom ifrån de döda, ska skall du vara frälst. Hjärtats troledighet till rättfärdighet och munnens bekännelse till frälsning. Det vill säga, du måste tro att Jesus har uppstått ifrån de döda. Det kan ju inte ett litet spädbarn göra. Alltså ska vi inte döpa spädbarn. Vi döper lärjungar. Lärjungar är de som bekänner Jesus som Herre och förstår vem Jesus är och vi döper dem i Faderns, Sonens och den helige andes namn och så lär vi dem att hålla alla de bud som Jesus har gett apostlarna. Och Jag är med er alla dagar, inte tiden slut. Lyssna nu, det här är bara man, man, man tar emot Jesus som lärjunge, man låter döpa sig i Faderns, Sonens, den heliga namn. Så lär vi oss att hålla alla det bud som Jesus Kristus gav till sina apostlar. Och vad var det för bud som Jesus Kristus gav till sina apostlar? Jo, gå ut i hela världen och gör alla människor till lärjungar och förkunna att Guds rike är nära. Vad står det om Lukas? Det står så här i Lukas 10 19. Då står det så här, eller nej, vi kan läsa ifrån um, vers 17. Det 72 kom glada tillbaka och sade, alltså vad som har hänt här är att Jesus Kristus han har skickat ut 72 lärjungar. Först utvalde han 12 apostlar, sen så utvalde han 72 nya lärjungar som var evangelister. De sände han ut för att predika att Guds rike skulle komma. Uh, och så, så står det, det 72 kom glada tillbaka och sa här herre till och med demonerna lyder oss när vi uttalar ditt namn. Och de är ju fascinerade av demonerna de här lärjungarna. De tar, Åh, demonerna lyder oss. Och så säger Jesus då, han svarade, jag har sett satan slungas ner från himlen som en blixt. Ja, jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner att stå emot finens hela styrka och ingenting ska skada er. Men Glädjer inte över att andarna lyder er. Det här är jätteviktigt. Vi ska inte ha fokus på att demonerna lyder oss. Vi ska inte ha fokus på en massa demoner. Vi ska inte glädja oss över att andarna lyder oss och bli begeistrade av det så att säga. Utan vi ska glädja oss, rätt fokus. Utan glädjer över att era namn är upptecknade i himlen. Fokus ska vara på Jesus på himlen. Inte på massa Jag driver ut demoner regelbundet. De skriker och hojtar och skakar och rycker. Men det är inte det som är fokus. Det här är inte någonting som vi ska fokusera på. Utan vi fokuserar på helig. Den att våra namn är skrivna i himmelen. Men fortfarande. Så när de här lärjungarna sändes ut, 72 stycken. Så blev det direkt konflikt och konfrontation. Och vi ska tala om det lite grann. Vi ska behålla fältet som ni läste där i början. Så att de kan stå upprätta och behålla fältet efter att ha fullgjort allt. Va? Men när 72 lärjungar sänds ut nu så, så kommer de direkt i konflikt med fienden. Så demonerna börjar manifestera sig i deras, när de predikar och talar. Och eh, Det är någonting som vi måste lära oss att behärska och, och att vi förstår. Att det, blir en, det är en kamp som vi är indragna i. Kampen... alltså Det är jätteviktigt. Vi är indragna i en kamp. Men i den kampen så står det i Lukas 10.19 att vi behöver inte... Han, Jesus han har gett oss makt att trampa på ormar Vi behöver aldrig frukta. Och att stå emot, emot fiendens hela styrka. Och ingenting ska skada oss. Om vi vandrar med Jesus, det vill säga om vi inte, om vi lever i synd om vi kompromissar med Jesus, ja då kommer fienden att kunna stå och attackera oss. Det vet vi, det läser vi i Bibeln att det står att, att om, om vi börjar kompromissa med Herren, och då har, har vi inte hans beskydd. Ska vi läsa vad som står här? Jesaja eh, 54. Jesaja 54, och vers 17, vad står det där då? 54, vers 17. Och nu ska inga vapen som smids mot dig ha någon lycka. Åh, oh, vad härligt! Inga vapen som smids mot mig ska ha någon lycka. Varje tunga som upphäver sig för att gå till rätta med dig ska du få domfälld. Åh, oh, stannar det här bara? Tack och lov, ingenting ska ha någon fälld. Ah, vad fint! Vad Nej, det står inte så. Det står någonting mer här också. Detta är Herrens tjänares arvedel. Den rätt det ska få mig, säger Herren. Men du, det finns något som händer. Detta är Herrens tjänares arvedel. Det är Herrens tjänare som får den här arvedelen. Att inte ett vapen som smids emot dem ska honom framgång Och varje tungas upphävelse mot den ska komma på skam. Det är Herrens tjänare. Du måste vara en Herrens tjänare. Vet du vad en tjänare det är? Någon som lyder honom och vandrar i lydnad för honom och som betjänar sin Herre och Mästare. Men om vi kompromissar då har vi, kan vi inte göra anspråk på detta. Då kan fiendens attacker slå oss och, och göra det svårt för oss. Förstår du vad jag menar? Okej. Okay. När vi då har kommit i tro, vi har låtit döpa oss och så går vi ut och så ska vi förkunna, vi ska gå ut och göra alla människor till lärjungar genom att först då predika evangelium för dem och sen ska vi döpa dem. Då blir det konflikt genast, då är vi indragna i kriget. Då, är det, då blir det ett krig, en konflikt. En konflikt och en strid. Då blir det kamp. Och det är en kamp inte mot kött och blod, säger skriften, utan det är i andevärlden. Det är inte en vanlig kamp med strid med, mellan människor. Det är inte en strid mot människor, det är en strid mot andeväsen, andemakter som vi läste om där när lärjungarna de 72 kom tillbaka. Till och med demonerna lyder oss. va? Och den här striden har Jesus redan vunnit. Jesus har redan vunnit den här striden och det gjorde han på Golgata. Och om vi tar på oss hans rustning, som vi läste om i Efesierbrevet, om vi följer och lyder honom och vandrar i hans sanning, kommer vi att segra i den här striden. Då kommer vi att segra i den här kampen. Det är liksom det, därför Jesus har redan vunnit seger. Jesus har redan segrat. Du kanske har blivit lurad av djävulen och tror att han blåser upp så han gör sig så väldigt stor och det finns ingen hopp för dig. Jesus har redan vunnit striden. Han har all makt. Ingenting ska skada dig. Varför är det så att vi har nederlag då? Varför är det så svårt? Varför är det så tufft? Varför har jag det så svårt? Därför att du har lyssnat på lögnen. Du har lyssnat, du har inte gjort det som skriften säger, du har inte behållt fältet, du har inte stått upprätt och behållt fältet! Det gäller för dig och mig att vi behåller fältet! Och när jag tänker på ordet behålla fältet så är det precis som jag ser framför mig även fast det kanske inte är det direkt som, som står där men det handlar om att det är ungefär som Herren på täppan. Vi är Herren på teppan och nu blir vi stormade från alla håll och vi sling, svingar andens svärd och, och vi, vi behåller fältet. Ingen ska kunna knuffa ner oss därifrån. Ingen ska kunna göra någonting mot oss. Vi håller ut. Vi behåller fältet. Vi har fått segern av Herren och vi har fått hans löften och vi håller fast vid om löftena och ingenting ska kunna ta dem ifrån oss, ingen ska kunna fälla oss. Det vill säga att vi ska hålla fast i det som Herren vunnit för oss på korset. Vad var det Jesus Kristus gjorde för oss på korset? Jo, han försonade han sonade våra synder. Okej. Okay. Nu kan vi på, genom tron på Jesus Kristus kan vi alltså få förlåtelse för alla våra synder. Vad du än har gjort min vän. Det finns förlåtelse för dig om du kommer till Jesus. Jesus har sagt att jag ska, kom till mig alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska ge er frid. Han säger, om era synder är blodröda så kan de bli som vit snö. Är de röda som scharlakan så kan de bli som vit ull. Han säger, kom till mig. Jesus har bringat försoning på korset för din synd och du kan få din synd förlåten. Och inte bara det, du får också uppleva hur du genom tron på Jesus får bli rättfärdig. Genom tron, allenast genom tron på Jesus, så får du bli rättfärdiggjord. Du får inte din egen rättfärdighet, utan Jesu rättfärdighet får du genom tron. Det vill säga, i oss själva är vi inte rättfärdiga, vi är syndare. Men vi får genom tron Jesu rättfärdighet. Inte någonting som vi kan skryta om. Det betyder inte att vi är syndfria bara för att vi, eh, att vi blir syndfria när vi tror på Jesus. Nej, detta är fel. Alla har vi syndat miste om härligheten från Gud och Johannes aposteln säger i första Johannesbrevet kapitel 1 och vers 9. Ska vi läsa det? Missförstå inte det här nu, alltså att tro att bara för att när vi, när vi tror på Jesus att vi blir rättfärdiga så det betyder inte att vi blir syndfria. Nej, bort det! Varför då? Därför att 1 Johannesbrevet kapitel 1, vers 9 säger så här, Det här är nu alltså Johannes aposteln som säger det här i slutet av sitt liv. Han är en av de mest heliga människorna som lev, levt någonsin på jorden. Om vi, om vi, om vi bekänner våra, våra synder. Han säger inte <kör> om ni bekänner era synder. Nej, han säger om vi. Han inbegriper sig själv i detta med om vi bekänner våra synder. Är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss. Förlåter oss. Synderna och renar och renar oss från all orättfärdighet. Vers 8 säger Om vi säger att vi är utan synd. Och sen, om vi säger, ja, det vill säga att om Johannes säger att han är utan synd. Bedrar, vi, alltså bedrar Johannes sig själv och sanningen finns inte i honom. Om Johannes säger att han är utan synd så bedrar han sig själv och sanningen finns inte i honom. Men om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss ifrån all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat gör vi honom till en lögnare och hans ord finns inte i oss. Det vill säga, Johannes han säger att jag har synd. Han är ingen syndare, han är ingen horbok, han är ingen suput. Nej det är han inte, han, han, han är ingen tjuv och bedragare. Men som människa så har vi synd i våra liv. Visserligen så, så var nog Johannes den mest heliga av dem alla men även om han var den mest heliga aposteln av alla så säger han att han inte är utan synd. Och Det kan vi se när Jesus möter honom i Uppenbarelseboken kapitel 1, vers 18. Där står han att han faller till marken och skakar och han är rädd. Och Jesus sätter sin hand på honom. Var inte rädd. Han. Och Rädsla är ju då, säger Johannes själv, att uh, i kärleken finns ingen rädsla. Men när vi, när vi, när vi jämför oss själva med, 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 med Jesu renhet så är, våra, så är vi bara syndare. Den mest helgade människan av oss alla. betyder inte att den människan som aposteln Johannes eller Paulus, att de lever i synd. Nej, nej, nej. Och vi ska inte säga så här att “åh, men alla är syndare så jag kan fortsätta att synda”. Nej, bort det! Bort det, vi lever i helighet. Vi ska inte ha någon medveten synd. Det som Johannes talar om här, det är inte medveten synd. Han säger att det är omedveten synd, men dock är vi syndare. Frälst av idelnåd nåd. Okej. Okay. Uh. Vi kan alltså få förlåtelse, men vad händer då? När vi får förlåtelse då får vi frid i vår själ. Vi blir rättfärdiggjorda, vi får Jesu Kristi egen rättfärdighet, men det betyder inte att vi blir syndfria, men vi får, vi får frid med Gud, står det i Romarbrevet 5 Okej, okay. varför är det så att många kristna inte då har någon frid? Varför har inte de kristna någon frid med Gud? Varför har de ingen glädje och fröjd? Varför är det så jobbigt? Varför är det sådana attacker? Varför är du ständigt i, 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 i en kamp? Jesus har sagt så här att genom tron så har vi fått hans egen rättfärdighet, förlåtelse för synd och så har vi frid med Gud. Men varför är det så jobbigt för er då för? För många kristna. Jo, därför att de inte har behållit fältet. De tror egentligen inte på det som står där. De, de är frälsta av den nåd men de har inte förstått för deras känslor och deras, fienden attackerar dem sina lögner så de tror på fiendens lögn mer än vad de tror på Jesu Kristi egna ord. Okej, okay. låt oss läsa. Andra Korintierbrevet. Andra Korintierbrevet. Kapitel 2. Nej, kapitel 5 och vers 17. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit. Och vad många kristna det är som, som grämer, grämer sig över sina gamla synder som de har gjort. Men har du inte förstått? I Kristus Jesus är du en nyskapelse. det gamla är förbi, något nytt har kommit. Allt detta har sitt upphov i Gud som har försonat oss med sig genom Kristus och ställt mig i försoningens tjänst. till Gud försonade hela världen med sig genom Kristus. Han ställde inte människorna till svar för deras överträdelser och han anförtrodde mig budskapet om denna försoning. Jag är alltså, alltså Kristi sändebud och Gud manar er genom mig. Jag ber er på Kristi vägnar, låt försona er med Gud. Okej, nu kommer det. Han som inte visste vad synd var, det är Jesus. Honom gjorde Gud till ett med synden. För vår skull. För att vi genom honom skulle bli till ett med Guds rättfärdighet. Och här så är det lite speciellt va. När, när det står synden här så står det Amartia på grekiska. Och Jesus blir gjort till ett med synden. Men Amartia på grekiska kan också betyda syndoffer. Hur vet vi det? Och Därför att i grekiska Septuagintan, den gamla testamentet på hebreiska som är översatt till grekiska Septuagintan. Varje gång det står syndoffer så, så skriver man hamartia där. Alltså man nämner detta, samma ord som står här. Och då egentligen så ska man översätta det här på det här sättet att han som inte visste vad synd var honom gjorde Gud till ett syndoffer för vår skull. För att vi genom honom skulle bli till ett med Guds rättfärdighet. För en del säger att honom gjorde Gud till ett med synderna. Att bli gjord till ett med synderna betyder att han måste ha blivit syndare, men det är helt fel. Jesus blev aldrig en syndare för annars så skulle han inte kunna frälsa och försona mänsklighetens alla synder. För att man måste vara, han måste vara syndfri för att kunna sona. Okej, okay. det har vi pratat om. Men poängen är varför är det så att du inte har någon frid med Gud? Varför är det så jobbigt för? Jo, därför att du lyssnar på lögnen. Du, du har inte behållit fältet. Många kristna får inte uppleva den här friden. Och vad står det? Det, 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 det? det här är det som tillhör dig. Lyssna på det här. Omarbet 14. Vad kan Så står det så här. Mm, ska jag se här. Som Ty här, 17 där. Till Guds rike är inte mat och dryck. Men vad är det då? Vad är Guds rike? Utan det är rättfärdighet, frid och glädje i den heliga anden. Det här är vad som tillhör, tillhör dig som ett Guds barn. Rättfärdighet, frid och glädje. Varför har inte många kristna det här? För? Jo, det är därför att de lyssnar på lögnen. Och De ser på mörkret. Och De ser på det stormiga havet som stormar. Och Då försvinner friden och glädjen försvinner. Du ska inte se på det stormande havet och de mörka vågorna. Min broder, min syster, du ska inte se på det mörkret utan du ska, vadå? Vers 2 i Hebreerbrevet 12. Låt oss ha blicken fäst vid Jesus. Se inte på de mörka vågorna. Se inte på alla negativa saker i den här världen. Titta inte hela tiden på det. Se inte där för då blir vi deprimerade. Vi ska, locka, vi ska ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Förstår du? Vi måste tänka på honom som har uthärdat en sådan finska från synder. Så att vadå? Så att vi inte tröttnar och förlorar modet. Min vän förlorar modet. Det är depression. Man tröttnar. Och min vän, vad jag om ni tror att ni är ansatta av Satan, hur mycket tror ni inte? Lyssna, en ledare i Guds församling blir ansatt mer av finens lögner och attacker än en vanlig medlem. Varför då? Jo, därför att Satan han vet att kan han fälla en ledare bland folket så kan han förstöra för så många, många, många fler människor. Jag brukar säga så, det har jag sagt förut, att det Satan tar några varv runt en narkoman och en syndare, men han tar 50 varv runt en pastor. Och speciellt om man är kallad till att predika sanningens evangelium så blir det extra svårt och tufft. Hela dagen, om ni tror att jag bara sitter här och säger halleluja allt är bra. Hela dagen idag har jag varit totalt i mörker. Jag har slagits mot känslan som säger att det är totalt meningslöst allting. Varför ska jag sitta här och förkunna här, sitta framför min dataskärm här? Det är ändå ingen som lyssnar. Det är ändå ingen som vill följa. Varför ska du göra det för? Sådana tankar kommer till mig. Jag säger tig, satan, gå på den plats. Jag bryr mig inte ens om det. Allt är så här mörkt. Ja, det kommer bli. Nu kommer allt mörker. Allt blir mörka. Om jag inte lyfter min blick och ser på Kristus, trons upphovsman och fullkomnare så kommer jag tröttna, jag kommer förlora modet, jag kommer säga jag orkar inte. Därför är det så viktigt för oss att vi, inte ska, för att vi ska kunna behålla fältet. Lyft blicken, se på Kristus, hans seger och så går vi vidare, halleluja. Och Det är därför som de kristna inte gör det, det är därför man har så mycket eh, svårigheter i vårt liv. Du ska inte se på din mans. bara för att din man inte är troende och följer Jesus. Han vill inte följa Jesus. Syster, du ska inte bli nedslagen för det. Du ska följa Herren. Inte vara olydig mot din man naturligtvis men du ska vara frimodig. Lyft blicken. Se inte på din familj och den svåra situation som råder. Nej, du ska se på mig säger Herren. Lyft din blick. Se på mig, förtrösta på mig, läs mitt ord. Då ska du få erfara frid, glädje och rättfärdighet i din heliga Ande. Fienden kommer för att stjäla och slakta och förgöra. Fienden kommer för att ta bort det som du har fått, det som Herren har friköpt och gett dig. Det vill han stjäla. Vad är det han säger? Jesaja 53, vers 4–5. och 5. Jesaja 53, det här tillhör dig, lyssna nu. Det här tillhör alla som tror på Jesus. Det gäller dig för att du är gammal eller ung, det spelar ingen roll. Det här gäller dig. Behåll fältet, ta till det här. Låt inte Satan få stjäla det för det. Men det var våra sjukdomar han bar, våra smärtor dem lade han på sig medan vi höll honom för att vara hemsökt, tuktad av Gud och pinad. Lyssna! Ja, han var sargad för våra överträdelsers skull och slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom, vadå? För att vi skulle få frid. Hallå? Jesus har tagit ditt och mitt straff för att du ska få ha frid. Varför har du inte frid syster? Varför har du inte frid broder? Jo, därför att du inte har behållit fältet. Därför att du inte har stått upp. Du har inte vandrat i rustningens sanningar. Du har inte tagit till det, det som här är. Du har lyssnat på lögnerna från fienden. För Satan är besegrad men han vet att han kan ljuga för de kristna. Och kan han ljuga för dem så kan han få dem med. Att de kristna följer Satans lögn och när de kristna följer Satans lögn då går de bort ifrån Guds frid och det som tillhör dem genom korset. Kolosserbrevet 3.15 säger så här. Lyssna väldigt noga. Vi har fått friden här. Läste vi det? Det stod att vi har fått frid va? För att vi skulle få frid. Okej? Okay? Straffet var lagt på Jesus för att vi ska få frid. Frid tillhör dig. Det tillhör dig! Min syster, min broder, det tillhör dig! Men så står det någonting här i Kolosserbrevet, kapitel 3 och vers 15. Vad står det? Låt Kristifrid råda i era hjärtan. Det är din sak, och det är min sak, att vi behåller fältet här. Vi ska låta Kristifrid råda i våra hjärtan. Det är alltså en uppgift som du och jag ska ha. Vi måste kämpa oss till det här. Vi måste behålla fältet. Fältet har vi fått, vi är satta där. Frid! I Kristus har vi frid, nu ska vi behålla friden också! Vi ska låta friden råda! Vi ska behålla fältet och stå upprätta! Vi ska inte ge efter för all oro som attackerar oss! Du hade haft en dröm? kanske, Du är orolig för mamma eller pappa ska dö, dina barn ska dö, eller den och den ska dö! Ja, jag vet hur det är! Jag har också sådana attacker på mig, men jag håller upp tronsköld jag vill behålla fältet jag vill låta Kristi frid råda i mitt hjärta. Jag är dålig på det ibland och ibland misslyckades, men man får omvända mig och bekänna. Förlåt mig Herre. Låt mig få lyfta blicken och se på trons upphovsman och fullkomnare, Kristus Jesus. Låt inte fienden få stjäla det som tillhör dig. När det gäller helande så vet vi också samma sak där. Kolla! Jesus Kristus har dött för att du ska kunna få uppleva helande. Vi läste ju det. Vi behöver inte gå tillbaka dit nu, men Jesaja 53, vers 4–5. och 5. Där står det att vi är helade genom hans år. Första Petrus 2, vers 24 säger att vi är helade genom hans år. Matteus 8, och 17 bekräftar detta. Det här är någonting som tillhör dig, och om du får uppleva helande, vad händer? På samma sätt som med friden och syndernas förlåtelse så vill fienden komma och stjäla det som tillhör dig. Har du fått uppleva helande min syster och min bror? Men så kommer den här, efter några dagar du är helad och allt är bra, sen helt plötsligt kommer symptomen tillbaka. Och då börjar bönekampen, då börjar kampen, det är svåra. Och ibland misslyckas vi och så får vi be för varandra igen och så får vi tacka. Jag minns, så, så, det, det, det händer väldigt, väldigt ofta därför att vad, vad som händer är att du har fått en gåva av Herren, ett helande, du har blivit helad ifrån en, en, en sjukdom som du har och sen så kommer du och du är så tacksam, oh, halleluja, jag är helad underbart, så går i tre dagar och sen helt plötsligt när du vaknar på morgonen, pam, så är samma sjukdom tillbaka igen och det är då du blir prövad i din tro och så säger han, men det här, Men vad är det här för något? och så attackerar fienden dig direkt och säger, Anna, det var inget helande, du var aldrig helad, det är bara något som du har intalat dig själv, du blev aldrig helad Fast du har varit helad i tre dagar, fem dagar, en vecka men sen har du kommit tillbaka igen. Det är då du ska säga nej, Satan, gå på din plats”. Du kan inte komma och stjäla det som jag har fått av Gud blott av nåd genom tron. Nämligen det helande som jag fick uppleva. Vi måste lära oss att behålla fältet. Behålla fältet är att stå emot Satan. Jakob 4.7 säger ödmjukare än du. Stå emot Satan, han ska fly för dig. När symptomen kommer så säger I Jesu namn försvinn! Jag är helad genom Jesus år. Och så håller du fast vid detta. En halvtimme, men det gick inte över. Aha. Om du har varit sjuk i 20 år från en sjukdom så har vi bett för dig och du har blivit hela. BAM! Och sen efter det så har du vandrat med Jesus i 3-4 dagar, och så har du varit sen kommer sjukdomen tillbaka. Och efter en halvtimmes bön så ger du upp, du orkar bara behålla fältet i en halvtimme. Du har varit sjuk i 20 år och haft plåga, fruktansvärd, och så orkar du bara hålla ut en halvtimme. Håll ut en dag, två dagar, tre dagar. Håll ut sju dagar! Håll ut, ge inte upp, håll fast vid Herren, stå fast vid din tro. Ge inte upp näps, sjukdomens andra. Jag säger, jag är helad genom att säga. du får inte skälla här. Stå emot Satan när han ska fly för det. Han är en tjuv, Johannes 10.10 10 säger Satan kommer bara för att stjäla, och slakta och förgöra. Vad är det för någonting han vill stjäla? Jo, det som tillhör dig som en kristen. Han vill stjäla det här med att du har fått syndernas förlåtelse, han vill stjäla din frid. Han vill stjäla det som Jesus har gett till dig blott av nåd genom tron! Du måste behålla fältet och hålla fast i det du har fått och ge inte upp Ge inte upp. Vad gjorde Satan med Adam och Eva? Adam och Eva hade fått av Gud en gåva, ta hand om och vårda hela skapelsen. De skulle vara, Adam skulle vara kung över den här nya världen och Eva skulle vara drottning. Men så kom Satan och vad gjorde han? för någonting? Han stal det som tillhörde Adam och Eva. Han blev istället denna världens Gud, som det står. Låt oss läsa. Första Johannesbrevet, Kapitel 5. Av vers 19, eller 18-19 kan vi läsa. Vi vet att det som är född av Gud inte syndar. Va, vad betyder det här? Det här, kan vi inte, det här kan missförstås. Vi vet att det som är född av Gud inte syndar. Här står det på ett sätt som betyder att kan inte förbliva i synden. betyder det. Inte synda, för vi läste ju precis om att Johannes sa att han har ju till och med synd. Och i, och vi kan läsa för att inte, oh, nu hamnar jag alltid så här, men i vers. Mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. I första Johannes 2, vers 1. Men om någon syndar har vi en som för vår talan inför Fadern Jesus Kristus som är rättfärdig. Han är det offer som sonar våra synder och inte bara våra utan hela världens. Okej, okay. så när det står här då att vi att veta att de som är födda av Gud inte syndar så betyder det inte att men, men jag faller inte i synd, jag syndar då inte jag är född av Gud. Nej, det är inte det det betyder det betyder att du kan inte förbli kvar i synden. Vi kan falla i synd. Vi ska inte göra det men vi kan falla. Och om vi faller i synd så har vi någon som för vår talan, Jesus Kristus som är försoningen för våra synder. Okay. Han som föddes av Gud bevarar dem och den onde kan inte röra dem. Men varför kan den onde röra mig då? för? Därför att du har tror på den onde. Du har lyssnat på hans lögn och du ska inte lyssna på den ondes lögn. Du ska lyssna på vad Gud har sagt. Vi vet att vi är från Gud och att hela världen ligger i den ondes våld. Hela den här världen ligger i den ondes våld. Okej. Okay. Så Adam och Eva, de skulle vara kung och drottning över den här världen. Men istället så tog Satan över. Och Han stal det från Lukas 4 kan vi läsa. Lukas 4. Vad står det där? Och, och sa sade till honom, eller vi kan läsa. Djävulen förde honom högt upp och lät honom i ett ögonblick se alla riken i världen. Okej? Okay? Det här var alla riken som Adam och Eva skulle, <coughs> ursäkta, som Adam och Eva hade fått till att, av Gud för att vårda och ta hand om. Men i och med att de syndade, så, så stal Satan det. Djävulen stal det ifrån dem. Och han sa det till honom, jag ska ge dig all, all denna makt och härlighet. till den har lagts i mina händer. Ja, den har lagts i mina händer därför att han lurade till sig den. Han lurade det till sig. Och jag kan ge det mot vem han vill. Ja, så är det. Satan, gör det nu. Han ger den till vem han vill. En del säger att Satan är en lögnare och att han kan inte göra det. Jo, det är precis det han gör. Han har auktoritet att ge det till, till vem han Satanister, de tillber djävulen så får de tillgångar men de ska brinna i helvetet och bli straffade för det. För satan är ond och man kan inte gå till den onde. Han är en mördare, en slaktare och en förgörare. Om du tillber mig så ska allt detta bli ditt, säger han. Jesus svarade, det står skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Okay, så va, vad gjorde Satan med Adam och Eva? Han stal det som tillhör dem. tillhörde dem. Och de förlorade det. På samma sätt är det med, med oss. Satan vill komma och stjäla det som Jesus har gett dig genom Golgata kors. Och det ska du inte låta honom få göra. Du ska... Vad, vad läste vi? Du ska hålla stånd emot honom. Du ska behålla fältet. Okej. Okay. Guds rike vill manifestera sig genom dig till en värld som är full av synd och misär. Vad läser vi i Matteus 6 och vers 10? Det här är någonting som Jesus har gett oss. Det här är någonting som Jesus vill. Matteus 6, vers 10. Vad står det? I Fader vår bönen så säger Jesus, så här ska ni be. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Okej, okay. Gud vill att Herren Jesus ser och att vi vet att Jesus bad enligt Guds vilja här. Jesus ber att Guds rike ska komma. och att Guds vilja ska ske på jorden så som i himmelen. Okej, så vi vet att det som sker i himmelen det vet vi att det är Guds vilja att det ska ske på jorden också. Och Guds rike ska... Så vad betyder det då att, att Guds rike kommer? Jo, men vi, vi vet ju det. Det, det är alla barnen dansar en och sjunger ja, ja, allt är bra, allt är bra. Nej, Guds rike kommer med storm med kamp och strid. Det här är Guds rike. Låt oss läsa vad som står om detta. kanske du inte har läst det här, men Matteus 12. Så läser vi det här. <kör> Vers 22. Sedan förde man till honom en besatt. Besatt som var blind och stum. En besatt människa är alltså besatt av demoner. Som var blind och stum den här besatta människan som var besatt av Satan. En människa blir alltså besatt av Satan och Satan gör honom blind och stum. Och han botade honom så att den stumme kunde tala och se och allt folket slogs av häpnad och sade är han kanske Davids son? När fariséerna hörde det sa de det måste vara med demonernas första bälsebull som denna mannen driver ut demonerna. Så att vi kan säga att han har drivit ut demoner här från den besatte, som var stum. Så Det var en demonande som gjorde honom blind och det var en demonande som gjorde honom stum. Och De demonerna drev han ut. Men han visste vad det tänkte och sa det till den. Varje rike som är splittrat blir ödelagt och en stad eller en familj som är splittrad kan inte bestå. Om, om Satan driver ut Satan splittras han, hur ska hans rike då kunna bestå? Om jag driver ut demonerna med Beelsebul med vems hjälp driver då era anhängare ut ute. Men vi ska inte gå djupare på det. Men det kommer alltså bli er dom. Men nu så nu kommer det här. Men om det är med Guds ande jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. Och vad läste vi i Fader vårbönen? Tillkommer ditt rike. Aha, när Guds rike kommer, då kommer demonerna. att drivas ut. Då har Guds rike nått det. Så vill säga, Satan är denna världens gud och när Guds rike kommer då driver han bort Satan. Och det är därför de 72 lärjungarna säger att oh, till och med de andarna lyder oss. Men vår fokus ska inte vara på demoner och mörker. Vår fokus ska vara på Guds rike och på Jesus Kristus. Men det finns där, det händer där. Men. Vad händer när Jesus driver ut de här? Jo, då börjar Guds folk, då, fariséerna som var då Guds folk, hörde det. För de har aldrig sett något sådant här förut. De har aldrig sett demoner som drivs ut. Så fariséerna säger, det måste vara med demonernas första Beelsebul som han driver ut demonerna. Varför då? Jo, därför att det hände massa saker när de här demonerna drivs ut. De började kanske tala, skrika och fr fradga. Började de började tugga fradga, rycka och skaka. Och det här har aldrig fariseerna och Guds folk sett förut, för de har inte levt i de sanningarna. Och då säger de direkt, det måste vara djävulen det här. Och då säger man, men Jesus sa, men han visste vad det tänkte och sa, det är varje rike som är splittrad, Han säger, det går inte. Satan driver inte ut Satan. Plus att han påminner den om, om jag driver ut demonerna med bälsebull. med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? Det vill säga, det fanns anhängare bland fariséerna och bland Guds folk som drev ut demoner, men det hade de aldrig fått se och upplevt det här. Men de visste att det fanns. Och när Jesus säger att det, det här finns ju bland er också de driver ju faktiskt ut demonerna. Men det är så väldigt, väldigt vanligt att bara för att när det sker en sån sak till exempel om man är fylld av helig ande och kraft och man predikar evangelium, då är det normalt att demonerna, när man predikar Guds rike, om du tillhör Guds rike själv och om du är ett Guds barn och du predikar Guds rike, då kommer det automatiskt ske att demonerna flyger iväg. Lyssna! Det här är enda exemplet på när, man, när, när det står om att en evangelist predikar. Vad står det? Det som hade skingrats vandrade omkring och predikade budskapet. Filippus kom till huvudstaden i Samarien och förkunnade Kristus för folket där. Han predikar alltså Kristus Filippus. Han är ju inte ens en apostel, han är en eh, diakon. Alla lyssnade uppmärksamt på hans ord när de hörde honom tala och såg de tecken han gjorde. Ty från många som var besatta for det orena andarna ut under höga rop. Det är he he. He he. He he. He he förut. Nej, det står om att det var höga rop. Det var det var kaos där. Därför att han predikade Kristus och Guds rike kom med sin makt och drev bort mörkret. Halleluja! Och många lytt och lama botades, det här är vad som står sker när man predikar Kristus, när man är född på nytt och kallar av Gud, gå ut och gör alla människor till lärjungar, predika budskapet och du ska få erfara att sådana här saker kommer att ske! Men eftersom människor inte är vana med det, jag minns en gång när jag predikade här i Stockholm, här på en förort, det var en kvinna som var besatt i mötet och så var det ganska mycket nytt folk och, och när jag predikade så började demonerna manifestera sig direkt, hon började skrika och Vi tänkte vi har ingenstans att gå så vi drev ut demonerna där på, på, på platsen och då blev alla andra de här så, så kallade kristna rädda för då trodde de att jag var från satan för att, och de tog avstånd från mig för de sa fy vad hemskt, det där är ju från satan sa de Nej, men kära vän, de hade aldrig sett hur man befriar en människa innan, så de vart alldeles förtvivlade och sa men det där är ju inte kristendom! Vad är deras kristendom? Jo, att man går till kyrkan, sätter sig i en bänk, sjunger hej och Gud är stor, reser sig upp, nu böjer vi oss och reser och sätter, och sätter sätter sig och reser sig i kyrkan, och de tror att det är kristendom! Min vän, det är inget lärjungaskap. Herren har kallat mig till att träna lärjungar. Du ska bli tränad genom att läsa Guds ord, genom att följa Guds ord och genom att gå ut och göra det som Herren har kallat dig till att göra, min vän. Låter jag som eh, en du? <laughs> ja, det, jag bryr mig inte om vad jag låter. Jag läser vad Bibeln säger, kära vän. Vi måste få er för detta, gå ut och ta del av detta. Men när Guds rike kommer då blir det alltid en konflikt och det blir en konfrontation. Men som sagt, fokus ska inte vara på demoniska makter. Fokus ska inte ens vara på helande. Även om helandet kommer är ja, fantastiska stunder uh, när vi får se människor bli botade och helade. Underbara mirakler! Men fokus inte på mirakler, fokus inte på demoner, fokus på Jesus Kristus och att vi har våra namn skrivna i himmelen hos Gud och att vi är på väg till himmelens land, halleluja och snart ska vi vara där, underbara frälsade. Alltså, när Guds rike kommer, då blir det manifestationer av mörka makter och helande av de sjuka. Och Det här är någonting som vi måste behålla, och Det här måste vi bevara och det här måste vi ta till oss. För Det här är någonting som vi får erfara om vi följer Herren. När Satans rike drivs bort, så kommer Herrens rike dit. Och Då gäller det för oss, när vi har fått det här riket... Och jag ska avsluta med sista biten. här nu. När vi har fått det här, så gäller det för oss nu... Alltså, när, Gud, när Guds ande kommer, när Gud kommer till en plats i en människas liv, eller till flera människors liv, till deras hem, till deras arbetsplatser, till deras hus, till, till överallt, till deras land. När Guds rike kommer, då måste Satan fly. Men då gäller det för oss att vi behåller fältet. Varför då? Jo, därför att vi läser Matteus 12, och så går vi till Matteus 12. Vi går till Matteus 12 det här får du aldrig höra i en pingkyrka idag, kanske hos vissa sekt sammanhang, liksom när de överdriver. Men i pingkyrkan idag så, så predikar man, att, jag brukar skämta, men man, man predikar, och det är inget fel med det, att predika om det men, men det är att Zacchaeus, han klättrade upp i trädet. Och så fick de höra, kom, Jesus vill komma till dig. Amen, nu avslutar vi mötet, nu går vi ta en fika, jag måste iväg och jobba på söndag. Det är så man håller på predika här. Jag predikar vad Guds ord säger här. Om du inte gillar det, tacka och göra. Jag predikar vad Herren Jesus har befallt mig att predika. Vill du vara en lärjunge eller vill du bara ha en bekännelse med din mun som står där inför Guds vita tron och säger Vad gjorde du? Följde du mig? Vandrar du lydnad för mina ord? Jag måste läsa Johannes 12 här. Kära vän, Johannes 12. Kom ihåg vad Guds ord säger, Johannes 12, vers 48. Han säger, han kommer fråga dig på den yttersta dagen så här. Den som avvisar mig, säger Jesus, och inte tar emot mina ord, och jag har predikat ordet här, han har mött sin domare. Det ord jag har talat skall döma honom på den sista dagen. Alltså, det är Guds ordet som ska döma dig. Har du levt i lydad för Guds ord? Har du vandrat i dess sanningar? Har du lytt vad han har sagt i sitt ord? Därför att det är det Guds ord som ska döma oss på den yttersta dagen. Och salige du om du underordnar dig vad Herren har sagt. salige du om du lyder vad Guds ord säger. Då ska du få din lön när det blir de rättfärdigas uppståndelse som kommer snart, halleluja, den sista dagen. Prisat var det Herrens heliga och underbara namn. Vi ska läsa Matteus 12 Och vad som händer när Guds rike kommer. När Guds rike... Först vet vi, hela världen är i en ondes Och när Jesus kommer till en plats, PAM! Så tar han över. Guds rike kommer. Han frälser människor. Deras hem blir frälst, deras familj blir frälst. De har ett eh, eget företag, deras företag blir frälst. Helt plötsligt kommer Guds rike i, på alla platser där vart de här människorna blir frälsta är. Okej? Okay? Men sen kommer motattacken. Därför att Fienden han ger sig inte så lätt. Då gäller det för dig och mig och oss alla att vi behåller fältet. när står det så här i Matteus 12, och vers 43. När det är den orena anden lämnar en människa. Det här, här handlar det om en människa som är besatt. Då, men det kan lika gärna handla om ett hem, eller en region eller ett land. till och med. En världsdel. När en orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på men hittar ingen. Då säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den, när den så kommer och finner det ledigt och städat och snyggt. Alltså ledigt, städat och snyggt. Ledigt, städat och snyggt. Så jag, det är ingen som bor här inne. Och det finns ingen som håller stånd. Det finns ingen som behåller fältet där. Den här är ledigt, städat och snyggt. Jag säger, det är renat av Jesu blod. Och upprättat. För demonen lämnar det ju. Men Jesus bor inte här inne på samma sätt. Det, det, det finns ingen som, som, som reser upp ett motstånd. Va? Det är bara ledigt, städat och snyggt. Då går den bort och hämtar sju andar till som är värre än den själv. Och det följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så ska det också gå för detta onda släkte. Lägg märke till att här tar Jesus ett exempel på en människa. Men det ska gå så för alla de människor som inte följer honom. Och det gäller, den här principen gäller hela tiden, för fienden kommer tillbaka. När du har fått syndernas förlåtelse och känner ”Halleluja, min synd är förlåten” och du är, har frid i hjärtat i några dagar, sen kommer fienden tillbaka och säger ”Nej, du är inte alls förlåten”. Då gäller det att du behåller fältet, då gäller det att säga ”Tig, Satan, jag är förlåten, för Guds ord säger så här” och så börjar kampen, nej det är inte sant, åh oh, det är inte sant, åh oh, det är inte sant då gäller det för dig att du håller fast vid vad Herren har sagt och lovat om du blir helad, åh oh, du blir helad och du blir helad några dagar du går omkring och är helad, sen helt plötsligt kommer samma symptom emot dig och så helt plötsligt, åh oh, nej jag är inte helad, det blir ingenting jag bara jag inbillade mig, åh oh, det här är inte sant, åh oh, vad, vad är det här för någonting då gäller det för dig att du står emot och behåller fältet. Nej, du ska inte få komma och stjäla mitt helande som jag fick av idel nåd genom tron på Jesus. Inte därför att jag är någonting i mig själv utan därför att Gud är god. När du har blivit befriad från demoner så kommer du också bli ansatt och det kommer tillbaka. När du blir befriad ifrån demonerna så kommer de tillbaka och samma symptom kommer att komma att du har problem med den. Då måste du hålla fast vid Herren, att du behåller fältet, att du står upp och säger jag tar emot det som Jesus har gett mig av idel nåd genom tron. Halleluja! Det gäller för dig, min vän att behålla fältet. Och för att kunna behålla fältet så måste det bli en kamp. Och i den kampen så har vi en rustning. Lyssna nu, Det här rustningen. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning. Okej, okay? det här är inte bara liksom sanningar som står i den här rustningen utan vi ska verkligen ta på oss den här rustningen. Den här rustningen är en rustning som du tar på dig i anden. Det är en andlig vapenrustning som du ikläder dig i din ande, så när du säger så att vi kan, så att vi kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkets värld mot ondskans andekrafter i himlarymden. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Okej? Okay? Hur ska vi leva? Stå alltså fastspänd på er, sanningen som bälte. Det vill säga, sanningens bälte, det är en del i den här andliga vapenrustningen. Men det är också en sanning. Sanningens bälte. Vi ska vandra i sanning. Men jag brukar, jag brukar undervisa lite grann på ett annat sätt. Men jag spelar ingen roll. Men sanningens bälte ska vi ha. Det är Guds ord. Rättfärdighetens pansar, skor på fötterna, villigheten att gå ut med budskapet om fred. Det står det fridens evangelium egentligen. Håll ständigt trons skuld framför det, med den ska ni få den ondes alla brinnande pilar att slockna. Tron, Tron på Jesus är så viktig. Och grip frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Gör det under åkallan och bön och be er ande varje stund. ha Har du lärt dig be din ande? Har du lärt dig att be i din ande min syster, min broder? Vad betyder det be i anden? Jo, har du blivit döpt i din heliga ande? Så att du kan prisa Gud i nya tungor? Att be i anden betyder att be i tungor. Och det ska vi göra varje stund. Inte högt så att vi skrämmer folk. Inte i församlingen högt, det vet vi. Det är bara små... små... små äh, äh, spädbarn. När du kommer in i en församling där de har ber högt i tungor då vet du att här är bara fullt med spädbarn och olydnad. En dask i rumpan skulle de ha. För Guds ord säger att du ska inte tala högt i tungor om du inte har en uttydning. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna i er bön för alla det heliga. Okej, de här delarna, läs det här. Det är viktigt att du lever i detta men också förstår detta. Men då säger du så här, nej men inte kan det väl vara så svårt? Vad snackar du om för kamp? Ska vi läsa innan vi avslutar det här? Nu vart det så att jag... Daniel 10. Då står det så här att Daniel han har varit i fasta och bön. Han, han, han har bett. Och så står det så här. Jag, och Daniel, hade då gått sörjande tre veckors, i tre veckors strid. Jag åt ingen smaklig mat. Kött och vin kom inte i min mun. är heller smodiga min kropp med olja För under tre veckorna hade gått till ända. Du vet att Jesus har ett annat sätt när vi fastar, så det här är gamla testamentets tid att fasta. Va? Men det är fortfarande så. På fjärde dagen i första månaden när jag var vid stranden av den stora floden, nämligen Hedekel, fick jag då jag lyfte mina ögon se en man stå där, klädd i linnekläder och omgjordad kring sina höfter med ett bälte av guld från UFAS. Hans kropp var som krysolit, Hans ansikte liknade en blixt, hans ögon var som eldsbloss hans armar och fötter som glänsande koppar och ljudet av hans tal var som ett väldigt dån. <skratt> <skratt> Ursäkta, jag måste dricka lite vatten. Mm. Och jag, och Daniel, var den enda som såg synen. De män som var med mig såg den inte, men en stor förskräckelse föll över dem så att de flydde bort och gömde sig. Så blev jag ensam kvar, och när jag såg den stora synen försvann all min kraft. Färgen vek bort från mitt ansikte så att jag blev dödsblek och jag hade ingen kraft mer kvar. Då hörde jag ljudet av hans tal, och på samma gång som jag hörde ljudet av hans tal där jag låg i vanmakt på mitt ansikte med ansiktet mot jorden rörde han rörde en hand mig, eh, vid mig och hjälpte mig så att jag självande kunde resa mig på mina knän och händer. Kom ihåg att han har fallit ner för att han har förlorat sin kraft. Va? Och han skälver inte av en ande som rycker och skakar honom utan därför att han är så svag. Sedan sa han till mig, Daniel du högt benådande man, ge akt på det ord som jag vill tala med dig och res dig upp på dina fötter. Ty jag har nu blivit sänd till dig när han så talade till mig reste jag mig bävande upp. Och han sade till mig, frukta inte Daniel. Okej, okay, nu kommer det här. Ty redan det, från första dagen när du vände ditt hjärta till att söka förstånd och till att ödmjuka dig inför din Gud <coughs> har dina ord varit hörda. Okay, första dagen hörde Gud om bönerna som Daniel hade bärt fram. Och jag har nu kommit för dina ords skull. Men det hände någonting. Försten för Persiens rike stod mig emot under 21 dagar. Vilken furste över Persiens rike? Det här är alltså en demonfurste. Det är en fallen engel, en hög fallen engel i hög rang under Satan. satan är, i, I Satans rike så är det han som är kung, men under honom så har han furstar. Och den här Persiens furste har kontroll över hela Persiens rike. Och när Daniel började bedja så blev det kamp i andevärlden och så sände Gud sin ängel. Först, och det var Gabriel som han sände va? Och försten för Persiens rike stod mig emot under 21 dagar. Men då kom Mika eller en annan ängel, en Guds ängel. En av de förnämsta förstarna i Guds armé, med mig till hjälp. Under det att jag förut hade stått där ensam mot Persiens kungar och nu helt plötsligt så är det Persiens kungar i pluralis, fursten först Persiens rike. Fursten över Persiens rike, han ledde var, han var det, så hade han underförstar under, under sig. Av fallna englar och det är en strid i andevärlden. Och nu har jag kommit för att undervisa dig om vad, jag ska, och vad som ska hända ditt folk i kommande dagar. Ty också detta är en syn som syftar på framtiden. Ehm. Och så ser vi då lite senare vad som händer. Och så säger han så här Vers 20. Då sa han Kan du nu förstå varför jag har kommit till dig? Men jag måste strax vända tillbaka för att strida mot fursten över Persien. Det är fullskaligt krig i andevärlden mellan Guds änglar och Satans änglar. Och fursten över Persiens rike. Och när jag är fri från honom kommer fursten över Javan, det är Grekland. Han strider mot, mot såna här, förstår du? Dock vill jag förkunna för dig vad som är upptecknat i sanningens bok och ingen enda bistår mig mot dessa förutom Mikael, er första. Så det är en kamp i andevärlden för de här. Och så står det så här och jag stod vid hans sida som hans stöd och värn. Vem stod vid hans sida? Daniel stod och bad och, och, och krigade med, med, i bön vid vi, vi Gabriels sida och, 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 och så vidare. Okej, så står det. Så, så det kan bli en kamp ibland, kära vänner. Eller hur? Ja, det är en kamp i andra världen. Om du läser då till exempel första tess, om du inte tror mig, men det här var ju gamla testamentet. Nej, vad, säger, vad säger första tess? Sen måste jag sluta, jag har hållit på för länge här. Två vers 18. Två 18. första tess två, vers 18. Då står det så här. Bröderna när vi nu för en tid har varit skilda från er till kroppen men inte till själen. Hur, kan vi, eh, hur har vi inte saknat er och gjort allt för att få se er igen? Ni har verkligen försökt kom, eh, vi har verkligen försökt komma till er. Jag Paulus mer än en gång men Satan har hindrat oss. Så till och med kan Satan hindra Paulus. Och det är en kamp. Men om vi behåller fältet så ska vi vinna seger. Och ibland så tar den här kampen en bra stund. Men vi behöver inte frukta. För Herren har segrat och triumferat. Okej, okay. jag avslutar med ordet som vi börjar med. Tagen alltså på er hela Guds vapenrustning så att ni kunde stå emot på den onda dagen och sedan I haven fullgjort allt. Behålla fältet. Min broder, min syster, behåller du fältet. Min broder, min syster, har du håller, fast, håller du fast i det som Herren har gett dig? Det är viktigt, gör det. Herren är med dig, du är en segrare i Kristus Jesus. Lyssna inte på fiendens och köttets och syndens lögn. Hör Herrens ord. Amen. Fader, välsigna det här ordet, låt det få gå fram med auktoritet och makt, Herre. Låt ditt ljus få lysa, kom över var och en som hör det här ordet, Herre. Låt ditt ljus komma med sanning och befrielse, upprättelse och helande och frälsning, Herre. Hjälp mina bröder och systrar att hålla fast och behålla fältet. Hjälp dem att inte släppa dig. Hjälp dem att inte släppa det de har fått av idelnåd genom tron på dig, Herre. Hjälp dem att inte släppa det som du har givit dem. Och Herre, låt dem få gå vidare, Herre. Låt dem få erfara hur de får gå fram i seger, i ödmjukhet, men i seger. I Jesu Kristi underbara namn vi ber. Amen, och amen, och amen. Vi lyssnar på en lovsång och så kommer vi tillbaka sen. och upplever att jag har ett budskap till en syster. Du är sjuk och du är orolig för din sjukdom. Och du tänker på dina barn och din man. Och Den här sjukdomen den tar väldigt mycket av din kraft och det är svårt för dig. Men du ska inte vara orolig, säger Herren. Du ska förtrösta på hans kärlek och nåd. Han är med dig och han bär dig med sin väldiga kraft. Lyft din blick och se Herrens seger över ditt liv och din familjs liv. Gud Amen. Tack och lov, Fader. Gud välsigne er alla, kära vänner. Ja, bra fråga. Lion. Jag kan gå igenom här lite grann se vad, vad, vad ni har skrivit i, i. Lion frågar varför kommer det tillbaka om man är helad av Jesus. Ja, Lyssna i noga på det här. Det är så här att... Försök att förstå mig det här på rätt sätt. Det står i Bibeln att, att Jesus, om han ger en gåva så tar han inte tillbaka den, eller hur? Jesus tar inte, Gud tar inte tillbaka sina gåvor. Men eh, när man då blir botad och helad i, i från en sjukdom, så är det så här att... Eh, om det är ett, ett, ett mirakel till exempel om du har sågat av armen på dig och Herren gör ett mirakelhelande så att han helar så du får en ny hand... va? Det är, en, det är inte någonting som Herren tar tillbaka och det är inte någonting som bara direkt, direkt kan... Eh, som Satan kan stjäla. För att om, om Satan fick och kunde så skulle han döda oss allihopa på en gång. Men han får inte, han kan inte röra oss. Det är Gud som beskyddar oss, Guds makt alltså beskyddar oss. Men alla sjukdomar är alltså inte eh, av den arten så att det är problem. Utan det finns, kan finnas en andlig makt bakom sjukdomarna. och Det här är då kanske inte så känt för många. men Smith Wigglesworth var en, en, en gudsman som bad för sjuka. Han sa ungefär 80–90 av alla sjukdomar har med en, en andlig makt. och eh, eh, Även många andra... den här Larsson, vad han hette, han som var blind och hade diabetes och bad för de sjuka, han, han sa också... Lite. Alltså det, det är så väldigt... Det är mycket av sjukdomarna som, som, vi ser, som manifesteras i våra kroppar. Det är på grund av att det finns en makt bakom det. Och När man då ber bort, när någon ber så försvinner den makten men den kommer komma tillbaka, som vi läste här i Matteus 12. Den kommer komma tillbaka, och då gäller det att man står emot det. Så så är det inte alltid liksom, så, så förstår man rätt, när det då rätt, När det sker en kraftgärning, ett skapelseunder och man har liksom skapat tre fingrar, och så ber man, så växer det ut nya. tre fingrar. Det är någonting som tillhör dig, det kan inte sa Satan komma och stjäla. Därför att om man kunde göra det, då skulle han ha gjort det hela tiden. Men när det gäller vissa makter som, plågor, som plågar en på grund av olika saker, han får tillträde och så vidare och så vidare, då, då är det faktiskt det handlar om makter. Eh, och eh, När man då ber för människor som, som har och det är en makt, då blir den personen helad. Efter ett tag så kommer den tillbaka och så, så kommer samma grej tillbaka igen och då gäller det att man står emot den makten. Det läste vi om de här anden som lämnar huset och som kommer tillbaka. Okej, okay, det sen. Eh, amen, eh, amen, tack och lov. Finns det några mer fråga? Amen, amen. Ja. Man behöver inte heller, till, heller till göra allting så förandligat. För vi behöver inte fokusera så mycket på andar och demoner, utan vi ber bara om helande, namn. Så när jag ber för folk så ber jag för folk och då ber jag inte mot en ande, utan jag bara befaller smärtan eller det sjukdomen att lämna, namn. Och då lämnar den. Jag fokuserar inte på jävlar och demoner. hela tiden. Jag tycker det är så tråkigt. Även om de manifesterar sig regelbundet och jag har sysslat med att befria folk under 30 års tid från sånt så är jag helt totalt ointresserad av detta. Eh, men man måste ju göra sitt jobb, som man är kallad till. Gud välsigne er, kära vänner. Herren vare med er. Eh, kommer inte några mer frågor, så jag, jag, jag hälsar er med Guds frid och så ses vi snart igen. Eller vi hörs och ses, naturligtvis. Eh, not of it I, uh...